Bedste herre sjukhusdirektør. Åh, det var godt, de kom. Den her computer, den er gået i stykker igen nu. Hvad fanden er det for noget lort, vi køber? Så nu skal jeg igen have en ny. Er det lite problem med foten? Altså, jeg hørte ikke, jeg bad om en diagnose. Det eneste, der skal diagnostiseres, det er den skide computer. Jag heter Helmer Junior, god morgon. Jag är då nytillträdd överläkare och professor på neurokirurgiska. Varsågod, mina meriter. Vi ska tydligen dela på ansvaret, Pontoppidan och jag. Hvad fanden griner de af, hva'? Jag har fått berättat för mig att relationen mellan danskar och svenskar kan vara lite lätt ansträngd. Så då kom jag på det att jag skulle skratta mycket. Som danskarna gör själva, helt omotiverat i tid och otid. Det går loven for, der bliver ikke grinet på det her kontor. Om jag fick tillåta mig som en man från ett stort land till en man från ett litet land, så är ju grundregeln för patiensen att man lägger svart på rött och vice versa. Ah, Ja, det forklarer jo en hel del. det gör det. Det er jo i dag og alle dage, at Sundhedsministeriet fremlægger deres syn på de danske supersygehuses kvalitetsniveau. Og indtil nu, der har vi jo altid ligget nummer 1. Jeg har sgu min tvivl dengang. Skyby og alle, de har jo fået den skide partikelkanon. Jag kan ju konstatera här att delar av byggnaden lider av direkt sol. Til helvede med en direkte sol. Alt det nye, de har bygget derovre, ligner lort. Fanden lige så godt være en del af Tivoli, ikke?